Ça y est, mes deux, pour les pièces accidentes, on va bientôt en finale. Tror vi ska kunna ha en kamp mellan Mölndal form av Jonathan Gran, men också Danderyds Viktor Skoglund och Pelles Jonas Magnusson, det var tre som har årspersonbästa under två minuter. Vi ser Mölndals dressen i täten av Helles randiga dress som är lätt att känna igen. Danderyd Viktor, det är topp tre favoriterna. Det är flera lappar från Danderyd. Viktor har nummer 36. Passertid 57,5. Det är en snabb öppning. Favoriterna som har skaffat sig lite lucka med 200 meter kvar. En elak gren 800 meter. Det är stumma benor, men applåder från ledare och medtävlare på arenan här hjälper till. Det är en fight. Det är väl Jonathan Sanar och Viktor som är Viktor Göteborg på plats 3 och det är 1.56,86. Det är en fin tid och det är ett fint och kul lopp, killar.